Nu ska vi hitta Sveriges bästa hamburgerkedja. Let's go! Hur äter man en taco? När ska ätas varm? Så det är ju inte så här, men gud vad äckligt det är. Men... Det är våran vinnare i kedjetestet. Vi har då åkt till Kalmar för att vara på neutral mark där ingen känner igen oss och där vi inte heller känner oss så hemma. För att göra det stora kedjetestet. Egentligen skulle vi testa 5 ställen. Det skulle vara Bastard, Brödernas, Djurskogs, Mr York och Shady Burgers. Men Shady Burgers stängde för några veckor sedan. Men nu är vi här på Mr York, här uppe vid Guldfågeln Arena. Vi testade ju dem för inte så länge sedan, men nu när vi ska göra det här kedjetestet så ja, då måste vi bara göra om det. Precis, de har ändå varit rankade som Sveriges bästa burgerkedja enligt oss tidigare. Men nu ska vi köra alla back-to-back, se hur det går. Det här kan bara bli bra. Det är jättebra. Det är så kallt! Det är ju en nackdel här då att Mr York har inte så mycket sittplatser inomhus på sina ställen så att vi får stå här. Ja, de har 2 restauranger eller ställen här i Kalmar och ingen har ju en inomhussittplats. Det är bara bänkar utanför och de är ju täckta med snö. Så vi ställer oss här bredvid stället. Grym crust! Ja, det är det. Den ser superbra ut. Jag har beställt en California Dreamin så att det är hamburgerdressing, tomat, rödlök och sallad på min och ost och dubbelpuck tog jag såklart. Superklassisk cheeseburger, dubbelt kött, ost, senap, ketchup och rödlök. Skål. Boom. Wow, vilken bra start på dagen. Verkligen. Riktigt flottig, riktigt smakrik. Alltså min hamburgerdressing smakar inte så mycket. Det smakar bäst kött, vilket är gott, men också lite tråkigt. Hamburgerdressing ska ändå smaka någonting kan jag tycka. Ja. Men som du säger, alltså köttet är ju väldigt gott, det är mycket smakrikt, det är stekyta. Ja. Det är kul med Mr York för de började i södra Sverige, där vi är just nu. Där de började faktiskt just i Kalmar. Och nu har de tagits upp liksom, till Stockholm och sen upp vidare till Gävle och Sundsvall. De är ju typ 20 restauranger nu. Och har liksom, de har expanderat medan andra ställen har bromsat. Och jag är jätteglad över det för att det här är riktigt bra kvalitet. Också superbilligt numera. De har någon deal, en burgare kostar 69 spänn då. Det är ju oslagbart faktiskt för den här kvaliteten. Ruskigt bra. Som ny utmanare så ska jag säga att de andra kedjorna har mycket att jobba mot. Ja. För det är inga misstag i den här. Vi har ju utsett Mr York till den bästa hamburgerkedjan tidigare i våran topp 100-lista. Och det är ju därför vi gör det här testet lite grann för att se om de fortsätter att behålla den kronan. Och som du säger, de är först ut men de sätter ribban högt. Verkligen. Vi sänkte deras betyg från en 5 till en 4 tidigare i år och det håller jag med om helt. Liksom. Det är inte... Men det är en bra 4, det är en stark 4. Ja, det är det ju. Men det är ju den här sista lilla detaljen för att vara en 5 som de tyvärr inte riktigt har lyckats hålla när de öppnat så många. Men att behålla en 4 är också starkt. Det är starkt. Så att, jag tycker vi checkar upp och drar till Djurskogs som ligger här nere i Hansa. så blir det mer burgare. High five! Och med det så är vi klara här och vi drar vidare till nästa ställe. Ja. Förlåt. Det är på Djurskogs och vi har varit här förut.
Flera gånger till och med. De öppnade 2018 kom vi fram till, det är 2023 kom vi fram till. Det är dags att testa dem igen nu inför årets topp 100-lista. Och de hade strax under 20 restauranger runt om i Sverige. Just det, precis. De har vuxit. 13 stycken har de. Det är strax under 20. Det är strax. Precis. De har börjat hitta lite sin roll. De började på den här superflashiga mitt i city och det skulle vara bubbel till början och sånt där. Nu sitter vi på ett shoppingområde i Kalmar. Det är en Ikea liksom runt hörnet här. Så att mer den typen av, du är på väg med bilen någonstans antingen för att shoppa eller du kör liksom Stockholm, Göteborg och hamnar i Mjölby. Att du hamnar lite mer i de trakterna. Precis. Jag har en superklassisk cheeseburgare sån här som på att jag dubblade den. Lök, saltgurka, senap, ketchup, majo tror jag bara. Jag tog ju signaturburgaren High Five som har funnits på menyn sedan alltid. Så det är tryffel, majo och rostad lök är väl det som är liksom det viktiga i den här burgaren. Jag tror att den där också har typ 4 grejer till på sig. Ja, men det kommer inte jag ihåg. Nej. Du ställer för höga krav på mig. Jag bara kommer ihåg. Vi klipper in det i grafiken här. Ska vi äta? Ja, skål. Nu har jag beställt en tryffelburgare och det smakar mycket tryffel men det är fortfarande inte så här så att det blir, vissa tryffelburgare kan verkligen vara en käftsmäll som är nästan obehagligt mycket tryffel och den här är inte alls det. Ja, min första tugga påminner mig om det problem jag haft med Djureskogs sedan dag 1. Köttet är väldigt salt och så har de saltgurka och det är det blir dominerande för hela smakbilden. Jag känner att det finns lite annat i bakgrunden men allting är väldigt salt för mig. Och jag får ju inte den salta känslan av köttet. Jag har ju också saltgurka i min. Men jag tror att det är just tryffeln som täcker över salten. Den lägger ju lite sig som en hinna över det. Ja men precis. Ja, men vi pratar ju ofta om smakbalanser. Man vill ha någon syra som bryter av. Man vill ha något sött som bryter av. Någonting som liksom gör någonting. Så när det blir, låt man säga, de här murriga köttsmakerna, ostsmakerna och så bara salt på det. Ja. Så känner jag direkt att jag saknar saker. Vi vet att de är väldigt kompetenta kockar. Alltså AG, inte början men allt annat verkligen 100%. Så att jag blir nästan lite... Johan reste ju runt i USA och testade massa burgare och någonstans vet jag inte riktigt vad som hände men jag känner liksom det här, när man ser, det är liksom som en hålighet i mitt bröd som liksom, jag kan bara skala av det och det ska man inte kunna göra. Nej. Och det är en sån liksom, detaljmiss som jag inte förväntar mig av honom. Jag vet inte om du kan fokusera på den här men det här är ju bara ingenting. Det händer ingenting. Jag vet faktiskt inte varför det är så. Det är ju inte så här, men gud vad äckligt det är. Men det är liksom, han konsekvent så gör de vissa val som vi inte riktigt förstår. Nej. Ända som de öppnade så har jag verkligen älskat det här att jag har åkt bil många gånger mellan Stockholm och Göteborg och just stanna i Mjölby, man behöver tanka, man behöver sträcka på benen och så går man till Djureskogs för att man inte är sugen på de här snabbmatsburgarna. Man vill köpa någonting som är lite bättre kvalitet. Det är svenskt kött, det är svensk ost, det är liksom det är fokus, det är färskt. Men jag vet inte om det liksom är i samband med expansionen, som du säger, att man har gjort vissa val i bolaget där jag känner att hur kan man vara stolt över det här brödet? Liksom, lite så. Det är särklass bättre än de gamla liksom, snabbmatsställena. Men det är inte ett roligare alternativ än de som de faktiskt konkurrerar med, om man ska kalla det för. Liksom. De större kedjorna som vi testar nu. Eller så ska man inte säga. Gud vad negativt det här lät. Det här är ganska bra, vi vet att vissa älskar det här. Vi gör inte det. Nej, tyvärr. Det är en okej burgare. Till ett okej pris, antar jag. Det är väl så vi kan säga. Vi drar vidare. Ska vi prata också eller? När ni känner er redo så. Okej. Busted Burgers. Ja.
Vi har ju en relation med dem sedan länge. Ja, precis. Vi kan säga att vi har ätit deras burgare vid tidigare tillfällen. De startade 2016. Litet hål i väggen uppe i Luleå. Vi recenserade faktiskt dem redan då. Just det. Sen när de kommer ner till Uppsala och sen Stockholm så började vi jobba med dem lite grann. Och så sent som i början av det här året, för ni kanske kommer ihåg Scoville Challenge och The Hot Burger Dude. Ja. The Hot Menu med The Hot Burger Dude. Ett tag var de bland de bästa i Sverige. 2 i Sverige verkar de som runt 2017. Jag minns fortfarande när de tog sig från Luleå ner till Uppsala så var det ju ett stort steg för dem att faktiskt flytta sig neråt. Så de gjorde ju supermycket research med liksom hitta bästa och massa... Alltså de jobbade ju flera månader innan de ens vågade börja fundera på det här. Och vi testade dem första gången, eller åtminstone jag testade dem första gången då i Uppsala. Och då var ju vi helt blown away. Ja, då tog jag deras The Bastard, som är den här, deras klassiska cheeseburgare. Och det här är ju en av deras signaturburgare, alltså dubbel Luleå. Men när de har sin upphettade variant av gurkmajo, så att det ska vara liksom en cheeseburgare med gurkmajonnäs på. Det är bara att nu är det med jalapenos, servel och det är med lök och lite grejer. Jag måste säga att det här är hittills den dyraste burgaren. 115 spänn för en enkelburgare. 45 spänn extra för ett till kött, som jag tycker är lite saftigt personligen. Vi får se om det håller. Jag gillar stekytan, så jag är positiv. Ja, Vi kör. vi kör. Smakerna sitter. Där är en grym cheeseburgare. Det är så enkla, rena smaker. Och tydligt liksom. Deras pickle är jättebra. Det är bra krisp och det är bra syre i den. Köttet är oväntat bra på min. Alltså det är saftigt, det är en bra köttsmak. Brödet är varmt, mjukt, känns liksom fräscht. Men det är nästan ingenting på min. Alltså det ligger som en tunn matsked med dressing i bottenbrödet. Och sen så är det typ 3 tunna lökringar på den. Så att det smakar ju kött och ost. Ja. Får man se då? Alltså, jag ser att det är lite... Ja. Det är inte så mycket av någonting liksom. Min är i alla fall lite såsigare. Men men det här var ändå schysst tycker jag. Jag brukar faktiskt säga att Bastard är jätteprisvärda på lunchen. Och det stämmer ju fortfarande, för att då är det lite billigare. En meny kostar ju 120-130 istället för 180. Som jag drar mig lite för att käka en fast casual-burgare på kvällstid. Vi har tagit in 40 bra pommes. En är deras sötpommes som de alltid har kört med. Den kostar en 10 extra, men det tycker jag att det är värt. Sen deras efterrätts pommes frites här som heter Banana Split Fries. Pommesen blir nästan lite som churros liksom i sammanhanget. Ja. Det ska vara glass också tror jag. Ja, det känns som att det ska vara någonting mer i den här. För det ska ju vara som en sundae i den här. Vi fick inte... Jag måste testa dubbelkolla. Vi kollar upp det och löser det i post. Där är den. Där är den. Banana Split Fries. Med glass. Med glass. Jag vet att kvinnan bakom kameran gillar doppa sina pommes i milkshake. Och det här är ju lite samma. Nej, nice. Alltså, pommesen, att det är pommes tänker man inte riktigt på i sammanhanget. Ja, men jag köper 100% vad du sa om churros. För det är precis... De är varma också. Precis. När ska ätas varm? Alltså det här är en göttig burgare. De har ju typ 70 restauranger i Sverige. Det svajar lite i branschen. Och det finns ju egentligen bara en annan kedja som har så många restauranger. Ja, precis. Och när ska vi dit? Och nu ska vi dra till brödernas. Pommes. Jag äter alltid pommes. Är det gott? Ja. Men, det är inte de godaste pommesen jag gör. Men det är inte dåliga pommes. Det är helt okej pommes. Vi är på Brödernas. Dagens sista anhalt. Bröderna startade 2018 i Stockholm. Sen fick de in massa hockeypengar och så expanderar de. Och nu är de Sveriges största burgarkedja med över 70 restauranger. Ja. Vi jobbade med dem förra året. Road Dude Burger. Överskottet gick till Svensk Dismeliförening. Vi drog faktiskt in över 170 000 kronor. Bröderna bryr sig heter det. Så det är faktiskt en väldigt fin sak att lyfta tycker jag. Ja.
Det är superfint. Liksom. Och saknar ni The Bro Dude? För att de har ju gjort omtag på vissa burgare. Då får ni ju höra över till brödernas. För att jag saknar den och de lyssnar ju inte på mig. Så att kommentera på deras Instagram om att ni vill ha tillbaka den. För jag vill ha tillbaka den. Jag har tagit in en farsan som är lite som en cheeseburgare på steroider. Liksom. Det är lite av varje på. Det är lite det är picklad rödlök, men det är också silverlök och det är pickles, så det är ost. Det är sallad. Och jag tog en cheeseburgare som då är lite mer en cheeseburgare som inte är på steroider. Så det är kött, ost, sallad, lök och majonnäs tror jag att det var som sås. Så att den är väldigt klassisk. Och sen har vi faktiskt tagit in något som jag verkligen vill ge dem en eloge för. Det var en kampanjburgare tidigare i år där de gjorde en smashed burger tackle. TikTok-trendigt såklart, men jag tycker att de har lyckats riktigt bra med den. Så jag ser fram emot att käka den idag. Men vi börjar väl med Le Burgs. Vi börjar med huvudrätten. Min är lite tuggig. Min är torr. Ja. Jag har ingen majonnäs i min tror jag. Har du inte? Eller så har jag har majo liksom... i salladen. Ja, men titta. Jaha, det är majo i halva burgaren. Titta, där är min majo. Jag vet inte om man vill och kan se det här. Alltså det är en bra stekyta, men den är mer knaprig liksom, i konsistensen än krispig. Ja, men den har förlorat saftigheten i köttet och det blir ganska tuggigt. Jag tryckte fram lite majo, men det hjälper, men det räcker inte. Den är väldigt torr. Men grundsmakerna är ändå, de är schyssta. Det är inte en dålig burgare, men jag har ätit brödras ganska många gånger sista året. Och det här var inte en av de vassaste. Men det är också lite därför vi gör det här testet utanför Stockholm. För att se hur de presterar liksom. Ska vi prova den här då? Ska vi hugga in på det där istället? För det här har du hypat för mig flera gånger. Så att nu... Det här är ett schysst alternativ tycker jag. Jag blev glad när de tog in det på ordinarie menyn. Hur gör man då? Som en taco. Hur äter man en taco? Ja. Men den är schysst tycker jag. Den är schysst. Den har hett. Alltså det är typ samma ingredienser typ som i deras Dirty Burger. Jag har bara lyckats plocka upp pommesklumpar än så länge. Det är helt okej pommes. Om man ska jämföra de två stora kedjorna, just Bastard och Brödernas, så tycker jag att det är lite mer slätstruket på Brödernas. Men liksom, Bastard har ju... De har ju sån punkaktig attityd nästan och mycket hiphop och liksom... Det är lite coolt. Men det är poppiga färger, det är alla de här klistermärkena, det är lite klotter, det är lite tagging alltså, och tecknat och sånt som de liksom har i sin estetik. Här känner jag ju mer att så här, sitta och ta ett glas kava och sitta och snacka med folk. Att det är lite mer den... Här sitter man kanske längre, man kanske tar en drink, det är lite lugnare. Medan Bastard är lite mer äta. Ja, det är verkligen först kanske. Ja. Men det här är lite mysigare överlag. Det är två ganska olika typer av restauranger tycker jag. Ja. Lite billigare här. Om man kollar vad cheeseburgarna kostar. Det är lite mindre köttbitar. Det är 100 grams puckar här. Nästan 120 på den andra. Men även när man dubblar och får den till en 200 så är det ju... Det är ändå mätt liksom på ungefär samma sätt. Och här är det lite väl billigare. Burgare per krona som är bättre än Bastard. Vi ska faktiskt gå härifrån, samla tankarna och så kommer vi till ett avslut. Ut till en vinnare. Då har vi samlat tankarna. Vad gott det var. Ja. Överlag så har vi varit 4 liksom, schyssta burgarkedjor vi käkade på tycker jag. För olika ändamål. Ja precis, för det var någonting vi tänkte på när vi ändå satt på de här ställena. Bastard har ju sin estetik, sin musik, sin stil. De vill ha liksom, det ska vara fast casual. Brödernas, det är lite mer restaurangstuket, sitta, chilla en kväll och sånt där. Mr York kör liksom sitt med mer street food-grejen. Med pick-up liksom, mer den typen av. Och Djureskog försöker hitta sin stil. De har ju en väldigt unik identitet. Och liksom det är en modern vägkrog. Exakt. Som vi tyckte att de borde ha börjat med från början liksom, när de startade sin första restaurang egentligen. Men nu har de hittat dit. Men det tycker jag funkar. Det som är roligt är ju att alla är väldigt olika men har ändå blivit väldigt stora, välkända
välkända, Sverigekända kedjor. Att de alla har lyckats på sitt egna plan. Och det kanske är det, att de har olika identiteter som gör det. Vi har ju en relation till alla på olika sätt. Mr York började ju efter att vi återigen började på Burgar-SM och betygsatte den. Så började de höra av sig, ställa massa frågor. Och sen helt plötsligt så poppade det upp en foodtruck och sen de här containrarna, och vi har ju haft en kontinuerlig kontakt med dem ganska länge. Precis, alltså vi har gillat dem från början. De fick ju pallplats, kom de 2 eller 3? Någonting sånt. Något sånt. Superbra, de är ju toppviktat. Helt klart. Och jag tycker att de har lyckats så bra. Verkligen. De har verkligen varit en fräsch fläkt. Och riktigt imponerande med hur de liksom, det är ett ställe, sen blir de typ 3 ställen och nu verkligen 20 ställen och sen liksom uppe i Sundsvall liksom. Ja, det är rätt coolt. Sundsvall. Ja. Sundsvall och Örebro är typ 2 städer där ingen lyckas. Så det ska bli kul att se vad de gör där. Sen har vi ju Djureskog som vi har suttit i Burgar-SM-juryn med och som vi haft kontakt lite på olika sätt, träffat lite och ändå liksom... De är med i vår podd. Precis, vi var och testade deras restaurang strax efter öppning så vi fick sitta med Johan när han fick berätta om burgarna och sånt där. Så att, Brödernas, som vi nämnde igår, välgörenhetssamarbetet, väldigt bra liksom för Sverige. Och barn. Och sen Bastard som vi också nämnde att vi har gjort kampanjburgare med dem sen begynnelsen av tider typ. Genom alla år, verkligen. Det har varit kul att liksom följa med allas resa. Ja, men alla har ju gjort den här resan, just att man börjar med ett ställe och sen så... Så att vi valde ju som sagt att åka till Kalmar för att få det här på en neutral mark där vi inte är igenkända när vi går in på ställena, vi känner oss inte heller hemma och vi blir inte hemmablinda för att vi alla har ju våran lokala sån som vi går till. Inte Mr York för de är ju precis öppnat i Stockholm, men de andra har vi ju ändå våra ställen vi går till. Så att just få den här nya upplevelsen. Det här var ju de flesta av liksom burgarkedjorna. Det finns ju ett par andra. Det finns ju Shady som de har skalat tillbaka så det är lite svårt att tajma in dem. De finns bara på 4 ställen nu. Babas har typ 15 restauranger men de finns bara i 5 städer. Även där liksom har de skalat tillbaka. Så, och Babas finns inte här i Kalmar så det var lite svårt att tajma in det här. Ja, och Babas har vi också testat, inte i år, men förra året så gjorde vi ett söderortstest. Och vi har inte heller fått rapporter, från följare får vi hela tiden rapporter, men ni måste testa om de här, Men Babas har folk bara sagt, jag håller fortfarande med, så då har vi inte heller känt att det var en av de pressande. Det stämmer verkligen. Vi kommer däremot testa om dem, för vi gör ju det så ofta vi kan. Vi har uppdaterat alla recensioner på sajten nu, så ni kan liksom gå in och läsa aningen uppdaterat. För vissa är det lite nyare, för andra har det fått en rejäl liksom, omarbetning av texten. Men vi kan nog, ska vi säga på 3, vår favorit. Jag tror att vi kanske är överens. 1, 2, 3. Mr York. Det är våran vinnare i kedjetestet. Så att grattis ni städer som har en Mr York. Och de lär ju dyka upp i fler städer snart, för de expanderar som in i... jag ska inte svära. Så att, grattis Mr York och grattis Sverige. Där kommer vi ge avtryck i vår kommande topplista, Sveriges 100 bästa burgare 2024, som släpps den 12 januari. Håll utkik efter den och våra kommande resor såklart. Tack för att ni tittat, likea, subscriba, kommentera. Säg vilka kedjor vi har missat, är det något annat vi ska testa, så ses vi snart igen. Yes.